vidare i kuppen och en kvartsfinal väntar. Hur känns det så här efteråt? Det känns skönt. Speciellt hur det ser ut när vi gick in med 2-1 underläge i andra. Och när vi gör 3-1 tidigt. Så det är en jävla skön styrka att vi lyckas vända detta och ta årets första seger. Mm. Eller riktiga seger då, får man säga. Ja, hur summerar du? Om vi börjar med den första halvleken här så slutar det med att vi ligger under. Riktigt bra första kvart, får man väl säga. Eller om det var mer, jag har inte exakt koll. Men vi hade jävla go i början. Sen så när de gör sitt 1-1 mål så känner jag att det blir lite tagna, tror jag helt enkelt. Och sen så får de in ett 2-1 mål. Det känns lite som båda målen kommer lite från ingenstans. Det är inte så att de har ett jättetryck på oss. Så det blir psykologiskt tungt när det blir så. När vi ändå haft, vi har skapat chanser för att göra 1-2-0 mål. Eller liksom bygga på det här med ledningen. Sen kommer det ju ett mål till där och i andra. Hur känner ni då ute på planen? Alltså jag vet inte. Jag själv gick ut med en... Så vi hade ett bra go tycker jag när vi kom ut i andra. Och vi alla sprang för varandra. Så jag vet inte. När de gjorde 3-1 mål så känns det väl... Alltså, det blev ju lite tungt men det känns inte som det var omöjligt. Du vet ju att vi kan göra mål liksom. Och som tur så fick vi in ett 3-2 mål rätt hyfsat snabbt. Och då kändes det verkligen att nu har vi ett bra go. Nu märker man att då får de det jobbigt också. Publiken kommer med och det blir en jävla stämning. Hur var känslan där när 4-3 målet satt? Ja, det var väldigt skönt. Det var trycklättnad kan man väl säga. Eller? Så det var riktigt fint. Vänta, en lottning imorgon då. Det är lite oklart vilka vi möter. Men har du något favoritmotstånd där som du inte skulle vilja möta då? Nej, men... Sen, det är väl lite vilket som, men det hade väl varit kul med till Göteborgsläber kanske. Då blir det som att det är kul att ha fans mot plats. Så det ser man inte nej till. Men sen så är det lite vilket som vi ska... Det blir nog bra oavsett helt enkelt. Då tackar jag så mycket för intervju. Tack så mycket.